Hej krumelurare, välkomna till ännu en video. Nu ska jag med Jakob här. Jag vet inte om ni kan se därifrån. Ser ni min näsa? Jag ringde. Perfekt. Den är inte riktig. Men jag tycker det är fint. Får se om jag ska ställa in. Yeah. Kan vi få se? Vi får se. Och detta är ett av smyckena som vi har beställt från Barbarella. För att vi tänkte att i den här videon så ska vi visa upp lite piercingar och även visa vad vi har för piercingar i våra öron. För jag vet inte, ni som har sett videon när vi är i Göteborg, så var vi inne på Barbarella och piercade oss. Var piercade du någonstans, Jakob? Öronsnibbarna. Och jag piercade här uppe på örat. Helix heter den. Fast varken du eller jag kan sätta i de här piercingarna ännu. Nej, det är lite tidigt för båda ännu. Mm. Men vi ville ändå göra en beställning. Men ska vi öppna? Vi fick det här paketet igår. Och jag kunde inte vänta till att öppna paketet med mig. Så. Vi bytte kamera för att den andra dog. Det är inget batteri. Nej. Nej. Ja, men vi fortsätter där vi avslutade med förra. Ja, så nu låtsas jag öppna detta paket här fast att jag redan öppnade det. Så här har vi paketet. Vi kanske kan zooma. Fast det har jag ännu inte öppnat. Så den är oöppnad. Där har vi alla. Kanske ska komma ännu lite närmare kanske. Då ska vi se. Då ska vi se. Då ska vi se. Vi börjar med dina. Du kanske kan berätta hur många milliliter och sånt du har i dina små öron. Ja. I och med att jag pesar mig nyligen så pesar jag med största möjliga storlek från början på Barbarella. Då var det med 2,4 mm. Och min plan är ju att töja lite. Så då började jag med att köpa en töjning. För att töja upp den till 3 mm. Det är 3 mm i dem. Mm. Så det är de som du ska byta till sen efter. Ja. Mm. Och sedan köpte jag även ett ganska stort set. Så att med de här två så har jag möjlighet att töja upp till 10 mm. Om du vill. Ja. Fast det ligger ju som sagt ganska långt i framtiden. Så jag ska börja med att töja ut till 4 mm och sen ska jag lägga i svarta pluggar. Och låta det läka riktigt. Snyggt. Jag vill gärna inte ta ut och ta på dem för infektionsrisk och skit. Så det var alla dina, va? Mm. Men man, de här var i trä, va? Nej, det är plast. Allting är plast. Alla är plast. Det är inte förrän i mitten av juli som jag ska börja töja. Mm. Och vad hade jag ens? Jag köpte... Kan vi visa kanske först? Och se, här har vi den. Jag har ju den här Helix här uppe vid öra. Och när den... Ja, det är också ungefär vid mitten av... Det var fel öra. Ja.
ungefär som Jakob i mitten av juli, ungefär så kan jag också byta till en annan ring eller kortare stav ifall jag vill det. Men jag kände att jag vill ha något annat än en stav. Så då köpte jag denna. Så ser den ut. Och sen när jag har haft den ett jävla tag. Det blir typ först november eller oktober, typ som den är flät i så fall. Nej. Det var typ 6 månader. Ja. Ja, när det har gått en jävla tid så köpte jag 2 här. Då är tanken att jag skulle ha denna. Hej. Så ser den ut och den är helt rund där som ni ser. Jag vet inte om ni ser att det är en liten gänga som man tar av. Men sen om jag vill vara lite extra fin eller något sånt där kanske. När den är läkt så köpte jag även den här. Tänkte jag ville prova. Se hur det kommer se ut i örat i så fall. Det är en silverig stjärna där. Jag har en 8 mm. Men den hade du glömt bort så du har inte köpt med till den. Nej, men det har jag ändå liksom en jädra massa. Mm. Som jag har köpt på Barbarella och andra ställen också. Ja, min ursprungliga tanke är ju att töja ut i framtiden till 10 mm. Men jag tyckte det var onödigt att köpa massa piercingar tills den tiden kommer. Det är ju tråkigt att vi inte kan sätta i dem. Ja, det är lite tråkigt. Ni får trycka på like ifall ni vill ha video när vi kanske sätter i dem. Kanske? Ja. Ja. Men det blir nog en kort video. Men i alla fall. Ja, det kan ju vara lite kul kanske, jag vet inte riktigt. Sen tänkte jag att tycker du att det gjorde ont att pierca öronen? Nej, inte mina i alla fall. Nej. Som ni antagligen inte vet har jag haft piercing i näsvingen innan. Som det var innan jag började med YouTube som man hade. Som jag tog ut. Största anledningen var att jag fick ett jobb som jag tog ut den. Och ända sedan dess har jag saknat piercingar lite. Nej, men det jag tänkte på är ont det gör. Öronsnibbarna känns knappt. Nej, det sticker till. Sen gör det inte ens ont efteråt när det läker. Men jag kan ju berätta om min helix här uppe. Att där är liksom väldigt tjockt här uppe vid örat. Ju längre upp man kommer. Så det är ju väldigt tjockt där. Brosk. Brosk heter det. Och jag visste ju att det skulle göra ont. Så jag var ju redan förberedd på det liksom långt innan. Andas in. Och så blopp. Och så andas ut. Så var det klart. Men jag tycker att det gjorde ont. Det gjorde det faktiskt. Ja, men det är som sagt. Jag tycker de är väldigt proffsiga på Barbarella. Det är de verkligen. Mm. Jag kan ju också säga att jag har haft navelpiercing också. Som jag har gjort där på Barbarella för flera år sedan. Och jag gjorde min näsvinge. Ja. Alla mina piercingar jag har gjort är från Barbarella faktiskt. I Göteborg. Ja. I Göteborg, ja. Jag kan lägga in hemsidan eller så till piercingstudion i beskrivningen ifall ni är intresserade och gå in och titta och så. Mm. Men det jag tänkte på att vi är olika som människor. Så hon vill gärna liksom att han säger till innan han... Det var för att jag visste att det skulle göra, ja. Så då ville jag veta men, när det skulle men sticka. Men på till. Båda mina piercingar har jag sagt, ja, den är jag inte vet om det. Alltså bara kör. För jag vill hellre bli liksom lite chockad med smärtan än att vara liksom förberedd på det. För då blir jag så nervös.
Nej, men de är liksom väldigt snälla liksom och frågar liksom, vill att jag ska säga till innan vi sticker eller bara köra på. Så får man välja liksom. Mm. Och de förklarar väldigt bra för en hur allting kommer gå till med vilken piercing det nu är. Mm. Och att man väljer innan man går in. Mm. Man får välja vilket smycke som passar till just den piercingen man ska ha. Så. Mm. Fast med öronsnibbar så är det ju bara sådana barbell eller vad det heter. Ja, det är oftast med en kula som man kör i början. Som läkningssmycke. Precis. Just det, jag tänkte att även med den här, den är ju inte riktig. Den är fake. Men du funderar på att göra? Jag funderar på om jag ska göra det. Men jag vet att mamma och pappa kommer inte gilla det för 5 öre. Men jag tycker det är snyggt. Men jag tänkte även säga liksom att Barbarella har såna här, i alla fall till septum. Och så har de såna här fake töjningar också. Vet jag. Är det typ som vanliga örhängen fast... De är liksom... Att de är typ runda runt om och sen en stav igenom. Mm, och precis. Så är det. Sen vet jag inte om de har andra såna här fake piercingar där. På Barbarella. Men att till septum och till öronsnippar i alla fall. Så att om man inte vill ha uttöjning riktigt, men att man tycker det är snyggt, så kan man ju köpa sån variant. Mm. Och om man är som jag liksom och funderar på septum men inte riktigt har funderat klart, så kan man köpa en sån här liten ring. Mm. Och ha i och känna hur det känns och lite så. Sätta in den. Kan jag sätta in den, men det är lite svårt när jag inte ser. Ser du blind? Men jag behöver... Sluta! Det är svårt att jag gillar det. Så. Så. Nu sitter den ner igen. Och inte stoppa köttbullar i näsan, Marcus. Ni kan också ge tumme upp ifall ni tycker jag ska skaffa sättet. Men hoppas ni tyckte om videon. Och så... Ja. Glöm inte att tycka om öl. Jag trodde den var slut. Titta, nu kommer det bli infekterat där på piercingen. Men det kommer vara på utsidan. Jag skulle skrämma dig du. Men smitt inte ut över din piercing. Ta en trasa sen. Men... Jag kommer ju aldrig ta avslut med det. Men... Tryck på like ifall ni vill se när vi sätter i de här piercingarna. Så att vi vet ifall ni vill se en sån video. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Och glöm inte att följa Jakob på Instagram. En bra Jakob. Så får ni ha det jättebra. Eller hur Jakob? Hallå, kom. Så ses vi i nästa video.